Ja, här är ett benföremål som vi hittade här på grävningen redan tidigt i våras. Det är ganska tunt. Har en rundad spets här framme. Det här är en liten skada, så den har varit helt oval här framme. I bakkant så är den räfflad. Och den är fint tillslipad. Ja, det här är då ett så kallat falsben och det används bland annat vid bokbinderi då skinnet i bokpermen ska vikas och klistras på plats. Och just det här falsbenet hittade vi i ett hus som är daterat till mitten av 1700-talet.